Ulf Kristersson bekräftar, han och hustrun Birgitta Ed lever inte ihop längre. Ulf Kristersson bekräftar, han och hustrun Birgitta Ed har flyttat isär. Birgitta Ed träffade Ulf Kristerssons hustru redan 1984, när båda var aktiva i Moderata ungdomsförbundet i Strängnäs. Birgitta blev snabbt förälskad, men Ulf var inte intresserad till en början. Ja, jag fick tjata jättelänge, har Birgitta berättat för Svensk Damtidning. Och jag brukar nöja mig med att säga att utan Birgittas initiativförmåga hade det inte blivit något, fyllde Ulf då i. Men nu har radarparet splittrats. Efter 32 års äktenskap har Ulf och Birgitta flyttat isär. Ulf Kristersson bekräftar misstanken om Birgitta Ed. Deras åtaganden på olika håll innebär nämligen att makarna fått sär på sig. Ja, men det är lite stökigt torrhårigt. Vi bor på för många ställen just nu. Hustrun bor i Strängnäs och jag bor på Sagerska, så det är lite mäckigt just nu. Men så är det, säger Ulf till Hänt. Birgitta är prästvigd sedan en tid tillbaka. Hon tar sin karriär som predikant på allvar och har därför inte tid att bo i huvudstaden på heltid. Det är lite ironiskt, Birgitta har pendlat till Stockholm i alla år. Nu prästvigs hon den 22 januari, då ska hon jobba i domkyrkan som ligger 100 meter från vårt hus i Strängnäs, har Ulf berättat för Aftonbladet. För mig är det så otroligt mycket mer praktiskt att bo här. Det har varit mycket resande de här veckorna sedan jag blev statsminister så det här känns bra. Ulf Kristerssons erkännande om relationen, lite ont om. Men Ulf och Birgitta hinner fortfarande ses då och då. De var till exempel på galapremiären av storfilmen Hammarskjöld tillsammans. Det var då Hänt fick en pratstund med makarna. Vi har lite ont om dejtingtid just nu men ikväll är ju ett bra tillfälle, sa Ulf då.